Timmela Eriksson fri igen. Det där såg väldigt misstänkt ut. Istället djupis bollen mot Hammarlund. Hammarlund kommer igenom. Hammarlund är ensam mot Söberg. Får bollen lite för långt fram och så går hon omkull. Och då är det straff. June Pedersen som får förtroendet. Norskan som har gjort 5 mål hittills den här säsongen. Mot Söberg. Och Pedersen är hur säker som helst. Det är 1-0 för Piteå redan i den 9:e minuten. Ja, bra gjort. Och så kommer skottet och vilket mål! Det är 2-0 för Piteå. Pauline Hammarlund med drömmål. Det bara smäller till ribba in när Hammarlund drar till. Mål nummer 15 den här säsongen. Det kommer överraskande. Hon gör det bra när hon vänder bort sin försvarare. Och Söberg är inte med. Ja, det där är en spelare med självförtroende, Pauline Hammarlund. Vilken träff hon får. Ja, Hammarlund får den bollen till Schenks. Hammarlund, Hammarlund i mål! Hammarlund gör sitt andra för kvällen och 3-0 för Piteå. Hammarlund med 16 mål nu den här säsongen. Lika många som Ngana Moui uppe i skytteligatoppen. Undan från Piteå håll. Tjockvoden med skottet i mål! Överraskande och snabbt skott av Tjockvoden. Som Kalén inte hinner reagera på. Den är bra placerad också. Gunnar Tjockvoden reducerar till 3-1. Hans fjärde mål den här säsongen. Han lyckas skjuta mellan benen på Hammarlund. Det är svårt för Karlén att se någonting när han reagerar. De Jong. Ja, studsar i straffområdet. Läget för Tjockvoden och det är mål! Och Gunnar Tjockvoden, också hon tvåmålsskytt. Tjockvoden reducerar till 2-3 och det blir lite dramatik. Så kan Josefin Johansson bara skicka fram den i planen att löpa på för Hammarlund. Hammarlund in i straffområdet, lite dålig första touch. Och då är det Söberg som tar hand om bollen, men det försvinner ju tid i alla fall. Och då blåser också domaren av. Piteå har besegrat Örebro med 3-2 efter 3-0-ledning. I den första halvleken så blev det ändå spänning när Tjockvoden reducerade 2 gånger om här i den andra halvleken. Men Piteå håller undan, vinner med 3-2 och tar 3 viktiga poäng när det handlar om toppstriden. Passerar ju Linköping i och med detta.